Vernissage, Pedicage, Legitage, Megitage. What did you buy and from when? From who? Tjena Benter, kolla kronosittet, jag ska visa. Har du opererat hjärten? Nej, det är inte. Den 9 juni kommer ni få se John Lundqvist och en massa andra. Han är blind! Och jag hoppas att man lägger ut det här så jag får med på YouTube. Nu klipper du någonting fett av den här blir i vloggen. Ha det bästa, han har med tjo! Hallå där, en god morgon våra kära YouTube-följare, våra som följer våran YouTube-kanal. Nu sitter jag på morgonen och är ganska trött, det kanske syns på mina små diabetikerögon. Jag sitter här och försöker vakna till liv, vart är han? Det ser ni, här är min homie nu, en liten latte, för vanlig kaffe funkar inte av någon anledning. Det har hänt någonting med maskinen, apparaturen är paj. Men skitsamma, det är mycket som har hänt i studion sedan jag tog tag i och filmade sist. Vi har haft vernissage, pedicage, legitage, migdage. Det är vernissage och finissage. Det är många som undrar vad fan är finissage specifikt. Många har hört vad vernissage är. Ett vernissage har man ju liksom när man såhär bam, smäller upp en konstutställning. Då bjuder vi på skumpa, vi bjuder på bla bla bla. Vi är här och dricker, minglar, härjar, dolar och visar upp konstnärerna. Ett finissage är mer eller mindre samma sak, fast det är liksom avslutningen på en utställning. Ni minns säkert hur det såg ut sist i tidigare YouTube-filmer. Det har ju varit fullsmäckat här med Torstenssons tavlor. Mannen, myten, legenden Janne Torstensson. Det har varit en väldigt, väldigt rolig utställning. Så den är den ytan längst bort här då. Dessa konstnärer har inte varit här och hämta ännu. Men det börjar, som ni ser, börjar bli tomt på väggarna. Så allt det här ska ju bytas ut inför den 9:e. När vi har vernissage nummer 2. Ja, sen är det bara att smacka upp. Smacka upp, smacka upp. Måla lite tavlor. Bjud på te-tog, medvurst och annat gött. Pepparotsvisp i latten. Där har vi 2 kafésätt, 2 bord och 4 stolar. Stod jag där ute och tänkte så här, det här är ju fan stengött att sitta här och dricka kaffe. Men det är lite klent tetaget med 2 bord, 4 stolar. Så nu har jag ansökt hos Farbror Blå, Polizei Einasis. Så får vi se om jag har en liten uteservering där ute. Eller även om man kan kalla det uteservering, men en yta där det är okej för oss att få ställa bord och stolar i alla fall. Jag behöver fylla på lite energi i min lilla Pompernicus-buk, så tar jag tag i och filmar sen igen. Ha det gatt då! And I am back! 10 sekunder senare. Nej, jag skojar, vi ses sen. Boom. I am back! Now har jag fyllt på med lite kaffe. Ninja-kollega Fanny, hon är utklädd till Mr. Miyagi ikväll. En BPLD och något sånt här, en box på läppat i. Bästa är att han sitter och manuellt tutar där inne nu. Det är inte backen som piper, utan det är han som bara har tutdamm. Han spelar tutbingo med han som är där borta, Värmlandsinvest. Han vinner ju inte då. Det hör ju, han har ju bingo mer i baksätet. På tal om tutbingo, nu tutar det ännu mer. Det är den spänske lille danske lille drängen. UD anmäler sig en efter en tutbingo där borta på Drottninggatan. Ja, gött. Jag kommer Agda på cykel också. Ska jag tuta lite? Ställer du utanför studion och tut och häls från oss på tut. Kolla här då, vi har ju pratat om det tidigare. Här är den. The Originalis Dammsugeretos. Made by Ronny himself. Ska du ha en sån, Fanny? Ska vi se? Ja, ja. Where is the milk? Omjölk. Mjölk. Nu ska du betygsätta den på smak, design. Fin. Hemskt tjusig. 10 av 10. Mm. 10 av 10 punch. Vad smakar den? Bra, flickor. Ge till mig tilltugg. Den var stengod. Alltså då menar jag sten. 10 av 10 punchrullar. Mm. Är du på krigsstigen fortfarande eller har du fått i dig energi för att klara dig? Kaffe och mat. Bra, då är det game on. See you later in the studio. Här du får göra den igen. Bam! Kalla
kallar han för Mr. P. Kallar han för Mr. P. De kallar han för Mr. P. Mr. Poon. Mr. Poop. Mr. Popo. Mr. Poop. Jag gick ut och frågade på våran Instagram vad det är ni vill se på våran YouTube. Jag har varit här, följ med Birra en hel dag från att han vaknar och ligger i soffa och slänger burkar i hallen. Man vill att vi vloggar mer här i. Mer här. Ja, mer här i. Hur? Det prins Robin vill att vi härjer mer. Det är för att han är en härje jävla dåre. Ja. Sen har vi, jag vill se Krillson praktisera en dag hos Lillebun. Har inte det varit lite roligt? Så går jag all in i det och så failar jag hela tiden förmodligen. Sen säger Jon Jimmy här, åk och gästa någon. Gästa, hej. Hej, vi tänkte komma in och gästa er här. Ja. Har du något kaffe? Det står ju åk och gästa någon. Åk då. Vi åker jättegärna och gästa någon. Har ni något förslag på det så släng gärna iväg en liten kommentar eller två. Jag skulle ha tagit med mina solglasögon. Biktbås där värmlänningar kan bikta sin uselhet. Vadå, finns det ens usla värmlänningar? Vad ska jag göra? Så den här som skriver ta tillbaka dansken. Ska vi ha med dig en vlogg? Hej, vi åker hem till dansken igen. Så åker vi till Danmark och bara tar med en driftande dansk. Ja, driftig liftdansk. Morning party syrit. Farning brati farin. Morning farin. Morning farin brorin. Någonting som jag gör som är skitkonstigt som jag har märkt när jag tittar på mig själv på videos, så gör jag så här. Ja. Helt seriöst. Du bara sett så gör folk typ så här. Nej. Bira. Helt seriöst. Jag kollar på mig själv och så märker jag att jag tiltar huvudet uppåt och öppnar lite så här. Alltså, jag faller jag på mig och sen så tänker jag mig precis så bara går jag tillbaka i den hela Neanderthalus Rex. Tjena gené. Milk. Mjölk. Den mjölkdekoration. Här har ni, här lär ni er hur ni dekorerar hemmet med mjölk. Jag vet inte om jag känner mig för ung för den här hyllan. Jag tror inte att din del av hyllan är kvar, tyvärr. Nej, de har tagit bort den. Han har ju tagit sig in i den digitala världen på hubben, Dan. Tjena gené. Hej, vad gör ni? Pratar ni med någon? Ja, vi videochattar med din mamma. Nej, för det skulle hon aldrig fatta. Vad har du köpt? What did I sell you, you say? The drill and a bunch of batteries. Okej, okay. Oh. Trä och batterier. I've been waiting for quite a while now. What are you gonna do? What do you want me to do? Well, to send it to me. I paid you. How much did you pay me? 1,400 kroner, something like that. It's on Trader, right? You can check it. I don't exactly. Yeah, 1,300, 400, something like that. What did you buy and from when? From who? Min engelska var ju top notch där i början. Hello, my name is R. Where are you from? Do live to the town. Jag fick det för ett tag sedan. Hej, detta är Robert Karlsson som köpte en skruvdragare i april. Kan du kontakta mig och ge besked om du skickat den? Polishandlaren är min nästa åtgärd. Det här är en ny grej de håller på med. Aha, anmäl mig för olaga skruvdragare hot. Ingen kuk är lika hård som livet, säger Tallulah Boomer. Han är Christos mytos legendos när han är precis fyllt 12, byggd som en 45-åring. Det var B10 gör då, Ben Tenda nu. Tjena Ben Tyrn. Kolla hur hon sitter, jag ska visa. Jag kommer bara testa min syn. Bara sköjer du eller? Han pirrar på ju solbränd att sitta här. Du kan ju inte sitta så där. Men vad, hur ska jag sitta då? Det blir ju inte bra ljus med bara lite där. Jag ser lite dåligt. Ja. Jag vet inte vad det beror på. Kanske om de blir äldre. Har framför helljuset på 740 in i 3 år i sträck så blir du blind. Typ. Jag kan lika gärna sätta mig så framför bilen. Jag kan inte göra två saker samtidigt här. Jag ska försöka skruva upp lite skruv, tänkte jag. För att få upp lite tavlor på väggarna här i entrén. Jag kommer sätta i mitten av dessa K-märkta plattor. Vad är det för något? Torx och rövpluggare. Rövtorx. Det är Peter som står utanför dörren. Han har glömt att han ska komma in. Apparat, Pete! Du är mycket snabbare. Har du opererat stjärten? Nej, det är gött. Är det ont? Ja, det är. Varför? Jag opererar ryggen. Han har haft ett batteri inopererat i rumpan 3 gånger och i ryggen 1 gång. Nu har de tagit ut den ur ryggen på honom. Därför går han som att han har blivit baxad i stjärtskåran med en wheat-remsa. Nu ska vi bära lite. Arigatou! Smoky by the lake.
det filmar ju fan fortfarande. Holy fucking smokes. Så där har jag fan hängt färdigt för dagen. Nu är jag färdig. Är du nöjd med allt som har varit i studio med vernissage och finissage? Jättenöjd. Tack så mycket alla kunder och alla besökare. Vi är jättenöjda. Hoppas ni också är det. Kolla vad ledsamt, vad tomt det är på väggarna. Men det dröjer inte länge tills vi har nya konstnärer som ställer ut. Vill du avslöja något namn? Ja, möjligen John Lundqvist. Exakt, jag misstänkte det. Just det. Alla tre väggarna vigda åt John Lundqvist. Yes, box. Hjärtligt välkomna. Nästa, vad blir det? Den 9 juni kommer ni få se John Lundqvist och en massa andra konstnärer som ställer ut i... Vart ställer de ut? Grand Galleri. Glöm inte det. Brofist. Marie Sandberg kommer också. Bam! Fina kevlar. Hej. Vi går och äter. Vi hörde att det här smakar skit. Vi går någon annanstans. Det var inget gött alls. Är det homemade? Nej, det är store-bought. Vill du ha resten av det här? Nej, det ska du äta. Vadå store-bought? Store-bought? Store-bought. Store-bought. Vad är det? Affärsköpt. Jaha, store... Stålbåt. Stålbåt. Den är gjort på en stålbåt. Ni är restaurangen i stan. Stålbåt. Här har vi en stålbåt. Här har vi en plåtbåt. Här har vi en barkass. Här har vi en barkbåt. Eller är det inte lite roligt med Ray Charles? Han var ju känd för att vara blind. Ray och George hade tidigt fått upp ögonen för musiken. Han är ju blind. Ja, han fick en ögonsjukdom, ja. Så han var inte blind från början. Ah. Fick ni lite Ray Charles trivia här i den jävla as? Yes, nu vet ni det. Nu kan ni allt om hans ögon. Då har vi morsan här i galleriet också och byter ut och grejer lite med tavlor. Hur målar du de här? Jag använder strykjärn och så vax som smälter. Och så stryker jag ut och så gör jag lite. Här har jag använt en värmeplatte. En stor platte som den ligger på som bara smälter vaxen. Så drar jag med till exempel papper eller olika föremål som jag drar med och trycker med. Kolla, så jävla fina alltså. Ja, det är skitnice alltså. Jag tror hon är den nya Picasso. Ja, Picasso. Picasso, Pikachu. Ja, det var din första utställning. Du hade då kurven på Grand Galleri. Ja, den är skitnice. Det ser ut som en tarm. Du har ju ben alltså insida här. Mage med så här. Du har ju ben. Ser du vad jag menar? Du ser ut som en blindtarm. Går du bort 10 meter? Ja, nej, nu är klockan... Här han, strax efter 18. Han är 18.07. Vi ska stänga studion och tacka... För dagen idag, allt som dagen har gett oss här i denna lilla idly dudits. Jag har fått upp lite grejer på väggarna. Jag har haft en bra dag idag. Ses imorgon. Tjo, tjo. Ha det bäst då. Ha det gott. Kom igen då. Ge mig. Damn, let's go. Let's do this. Live in a rack of plats. Tam chodis. Adis. Tam chodis. Nämen. Guten morgen allesammans. Idag är det veckans första torsdag. Och jag är nere en snabbis på El Studio för att hämta, ska jag se om jag kan visa våra lilla blädderblock. Utan ljugblocket, uff vad innebär det? Jo, det innebär att vi har morgonmöte på Yiddly Dödits Penkern på Espresso House. Se vilka som är där. Här är klockan nu då. Vi kör ju böter om man är sen. 2 minuter kvar, 08.28. Iggy Pash, hela Iggy Pash är på plats. Var fan kom du ifrån? Jag smet in. Bam, we are done with this. Hejdå, ha det gött, tjo tjo. Tjo tjo. Vad ska du gadda nu, Fanny? Idag blir det lite mandala. Vänta, jag måste komma lite närmare så still. Vänta. Nej, alltså det går, du är för nära. Vi diskuterar om att ha ett jävla kök där inne. Vad ska vi kalla det där rummet? Kiosken. Ja. Men vi kanske ska ha en jävla skylt som faktiskt säger kiosk. Kan man ju skriva det här? Ja, men kan vi inte ha det i typ någon så här rött lysande kiosk? Neon. Ja! Folk kommer ner i galleri, vad fint det är, så kollar de rakt fram och säger neonskydd, det är så kiosk. Finns det inte något annat ord för kiosk som är... Butik. Nej, butik och nick. Men då är det ju typ kläder. Nej, men alltså... Jag säger det på franska bara. Det är ju en kiosk. Fast jag tänker kanske inte i neon, men att han ändå är den... Den syns. Den har två i då, så är det kiosk. Jag kallar det för bodega. Ja. Nej då, men jag har en kiosk och där säljer vi punchrullar, dammsugare, chipspöser. Arrak. Arraksboll. Just bara för att det har det bästa namnet i bakgrunden. Arraksboll. Ja, det är bra. Vi ska köra en liten Arose idag på kungen i djungeln, Liljeburns kollega Viktor. Får jag se handen på dig? Det gjorde vi sist. Så vi smakar på en Arose här uppe i. Tamchodits, Tamchodits. Det här är troligtvis världens bästa tatueringsmaskin. Bishop Packer Wand. Den är fan all around
stenbra den. En annan grej som är all around fan stenbra som alla gaddar borde ha, det är den här då. Tattoo finish Mittelsyr Hautengung, någonting på tyska. Man sprayar på den efter man är klar med gadden. Det stänger liksom såret. Sen tar man på den där plastfilmen och det blir liksom att det blöder ingenting under plasten och det får sitta i lugn och ro. Och när kunden sen tar av plasten efter cirkus en vecka så är den många gånger nästan läkt. Helt färdigläkt är den inte, men den är så pass läkt så det blir som ett litet lock på själva såret. Men vi alla gör olika och jag rekommenderar mina kunder till att lyssna på mig och inte lyssna på någon annan. För att det är som så att alla är experter på att tala om hur man ska läka. Min polare sa det här och hans polare sa så. Farfars läkte så när han läkte en tatuering. Vet du vad? Det skiter jag i för att du följer mina läketips. Men lyssna inte på mig, lyssna på din tatuerare när du gaddar dig. Det är ett bra tips. Så idag blir det en rosen jag visade tidigare. Ska sitta och gadda den här i ett par timmar. Sen ska jag iväg på ett möte idag. Fan, det är mycket möten inbokat nu, det tycker jag är sköj. Det är mycket roligt. Jag filmar sen istället. Vi har finbesök här i studion idag. Jaha då. Fisk. Han är fri som en fågel. Jag har ingen bränna. Tätt. Det är dåligt med bränna. Ja. Man kanske skulle köra en sån gadd. Det borde jag. Fotboja gadd. Så man blir påminn om att man ska vara dum. Ja, jo. Vi ska ju träffa bryggeri imorgon. Göra öl. Ja, göra öl. Ja, då blir det så här Down-syndrom, potatismos. Det är mycket på gång. Och skor vore inte dumt, vet du. Ja, men flickfloppa eller något. Ja. Någonting som är reet är ju foppatofflor. Det är fult också. Vad har du för frihetsplaner nu då? Nej, man kunde leva liv igen i alla fall och inte behöva anpassa sig efter tider. Ja, det är gött. Det måste vara hemma nu. Nej, det behöver jag inte. Jag vill vara hemma när fan jag vill. Nu ska du ut och fjäska imorgon. Ut och fjäska och dra storjädda. Njuta av livet. Jobba lite extra. Nu måste jag dra och jobba. Ha det gött. Hej. Sådär då, lill pep. Är vi färdiga för dagen? Dagens lilla solros. Skulle ha fyllt i lite på näven, men vi tar nästa gång på grund av smärta. Var det gött eller? Ja, det var skönt. Stenbra, och så har vi en liten utta ljug såklart också. Ge mig en brofist, vi kan avsluta denna lilla. Då kan vi ta en titt vad Fanny gör i sitt övningskörsbås. En groda. En liten grodanboll. En liten mandala. Mm. Har det gött, hej. Ödel, strödel, läckte skit på min pudel. Okej, här har vi Fältsson Pälsson Barbosas fadderbarn som han precis adopterat. Han är på. Okej, tja. Ja, det här är min YouTube-kanal. Ja, nu ska vi gå in på normal. Jag ser det. Ja, nu drar vi. Ja, kom tillbaka med honom. Nu vet jag inte vad vi ska göra, men vi går runt här. Vem bara står där? Ni ser, ni får titta på mig. Alltså, jag är ingen. Jag tog en bild på er. Och jag hoppas att man lägger ut det här så jag får med på YouTube någon gång i livet. Det är typ min dröm, men ja. Ja, tjena. Nu är vi här. Nej. Nu är vi här. Är det Malte? Ja, det är jättebra. Kan du ställa den? Jag vet inte ens, är det YouTube eller? Här har vi han som heter Ola-Conny. Ola-Conny, Cardigan, Daffy Pop. Här är entrén. Här är Erik och här är Schiller. Det är dem. Och här har vi en tavla. De där röd prick på är liksom köpta. Där har vi en liksom 20. Ni ser. Alltså, jag vet inte om ni ser, men alltså priset, alltså, det är ju liksom helt sjukt. Ja, nu ska jag ta över. Nej. Ej, man kan ju gå in där också. Där är mer tavlan. Godis här. Jag ska fråga om jag får ta den. Jag hittar godis, får jag ta den? Varsågod. De sa ja, de sa varsågod. Vi ses någon annan gång. Nu, vilka dagar jobbar ni? Vi har ju inte någon fritidsgård här. Men ni är mina polare nu. Ja, såklart. Självklart. Är det okej? Okay? Mm, det här är mina polare i alla fall. Jo. I am back in the studio. Vart på ett litet möte för framtida planer. Kan bli kul för er piddly pud listeners. Tjena. Ska vi ta bara en snabb kik inne i där? Absolut. Vilka har vi haft här idag? Idag har vi haft Marie Sandberg. Vi visar några få här. Vi börjar med denna. En liten fågel. Flera fåglar. Flummigt, skitcoolt. Look at this. Riktigt härlig gul. Bara smack säger det. Undrar vad hon har tänkt på när hon gjort det här. Det är som kaos. Det är som insidan av min hjärna den här. Och så på våran vänster hade vi Annika Haglin. Annika Haglin. Också mycket färg. Ja, vad snyggt det blev nu då. De här är verkligen artsy. Vi har ett par ytterligare konstnärer som kommer. Vi har Jon Lundqvist bland annat. Och så har vi Ann-Katrin Lybeck.
Och så har vi Olivia som vi alltid glömmer efternamnet. Henriksson. Henriksson Olivia. Olivias ateljé hittar ni henne på annars på Instagram. Du var gött. Ja, då var det hemgång på ingång. Men så är ni, då är jag ledig. Ska podda på möran. Sen blir det möte med Johan Hövler. Ska vi kika lite kommande projekt som han har styrt upp faktiskt. Fett jävla roligt. Driven Karl där så in i bänken av. Sen, kära människor, ska jag åka bort med min fruga. För hon ska köpa en hund. Så hon ska ha två bovar. Orsa ska vi till. Långt så in i bänken. Mellanlanda på en jävla hotell. Sen dagen efter får vi åka ännu längre för att hämta den lilla boven, lilla jycken. Då får vi se om det blir någon jobb på lördag eller inte. Kanske ta hela helgen och vilar. För nästa vecka så är ni. Då blir det ju benissage. Mamba number 2. Hemgång som sagt. Må bäst. Ta hand om er. Chululu. Fältsson Pältsson Barbosa. Krillsson a.k.a. Hillevi Hilf. Du klipper någonting fett av denna. Blir i vloggen. Ha det bäst. Ta hand om er. Tjo.